Välkomna till Biltoki och till Uppsala. Idag är vi på Motikon. Vad är det undrar ni? Ja, det ska ni få veta mer om tidigare, men senare. Men idag är vi här med Biltokis Porsche 911 Targa från 1987. För den ska gås igenom. Den är på väg in här. Min kompis Stickan som kör transporter åt Motikon eftersom han är bäst på att köra klassiska bilar rullar snart in här. Så vi får gå ut och se när den kommer. Och sen ska ni få se om man verkligen tar hand om en klassisk bil. Då blir man ju extra glad när min Porsche får hovkörning. Tjena Sticka! Bobbo min vän, vad roligt att se dig. Du brukar ju ha din stora rosa bil, men nu så jobbar du med lite andra saker också. Ja, jag måste ju hjälpa pojkarna lite, för de har ju inte rätt behörighet. Sen kanske det är så att de samlar alla reliker på ett ställe. Man vet inte. Ja, men efter alla år när du har kört sådana här klassiska bilar så känns det ju väldigt tryggt i alla fall. Eller vi bara kör på en fly. Alltså det här är ju att ni har alltså eget släp, så ni hämtar och lämnar bilar också. Precis. Det är en del av vår service liksom, att vi hämtar och lämnar bilarna hemma hos kunder. Framförallt den här årstiden också är det så att vi har otroligt mycket av det här släpet och Stickan förstås. Så vi kan hantera logistiken på ett bra sätt. Nu har Stickan lastat av och så ska vi ta och snurra in den. Vi kan väl... Ni har ju en väldigt stilig fasad där som man ser från E4 också. Men nu ska vi runt på baksidan. Vad är det som händer nu när en bil kommer till er för service eller genomgång? Sådär? Vad gör ni? Vad är regeln? Vi börjar ju med att ta in bilen i tvätthallen och gå igenom den. Så att vi ser om det är någonting okulärt som behövs åtgärdas. Eller om det, det ska vara ren och snygg när den är in på verkstaden helt enkelt. Så vi börjar med att tvätta upp den. Och sen går den in till Martin på verkstaden. Då börjar han titta, men det kommer vi till. Men då kommer han att gå igenom bilen och börja liksom kika igenom den. Så vi börjar med att åka in till tvätthallen. Så vi börjar med att köra in här som sagt. Henrik, jag rullade ju runt bilen nu, så står den här på baksidan. Och här har vi en härlig samling modellbilar som visar lite bredden här. Jag tänkte för innan 911 ens får komma in här så ska den sköljas av lite. Vad är det som händer? Vi börjar med att tvätta upp den och gör rent den utvändigt, invändigt. Vi kikar av om det noterar om det är några lackskador eller någonting som behövs åtgärdas. Vi gör ju ett protokoll på allting för att liksom börja resan med bilen, vad vi behöver göra och vad vi skulle vilja rekommendera dig att göra med bilen. Och sen då när den är ren och snygg, då åker den över till... Ja. Vad är den här? Ja, som du sa, då lär väl det landa på mitt bord som det sa. Det brukar vara så, ja. Och då är ju det här en fin svart vinbärsfärgad, lila kan vissa säga. Vad sa du, hände? Kassis? Eller? Kassis tror jag färgen heter. Ja. Exakt. Och den är ju original Kassis, nu pratar vi bara färg här. Men jag har ju haft den i 2 år, eller är det 3 år till och med. Och kört den och varit glad och lycklig med den. Men jag känner liksom att den behöver gås igenom eftersom jag inte vet så mycket om den. Mm. När du då får händerna på en sån bil, vad gör du då? Alltså det vanligaste i processen som vi gör är att man tar in den och gör ett test på den helt enkelt. Jag ger mig inte så mycket på det kosmetiska, det är upp till var och en av brukarna. Men ett mekaniskt, ser hur den mår och vad man kan rekommendera att göra. Ja, men vi får väl se. Då först en avsköljning och sen ska den in hit. Och sen så får vi se vad som rekommenderas helt enkelt. Absolut. Ja, men som sagt, här pratar vi E500 och här är en annan riktig muskelbil. Alltså. Det är tjusigt. Här kan vi kolla på den. Den här är riktigt rolig. Den har vi plockat ur maskin och lackat motorrum och håller på att dutta till maskineriet på. Så den är lite rolig. Är det en Motikon-bil eller kundbil? Det är en Motikon-bil. Är den helrenoverad? Jag lyckades faktiskt hitta det där originaltakräcket i Holland och beställde hem till den där. Så det är lite coolt. Väldigt ljusigt. Men, och den här, precis som E500, kommer att komma ut på till salu? Ja, det tror jag.
Om inte de bestämmer sig för att behålla den, det vet man aldrig heller. Du, nu hörde jag en boxersexa dra igång där ute. Då släpper vi in den. Titta, tjusigt. Alltså när man tittar på de här juvelerna som ni har här, tänker man, åh men vad har jag då? Men alltså jag måste ju säga, när jag ser den här lilla färgen, blir jag ju lika glad varje gång. Det är en fräna. Varsin färg. Jag gillar ju det här liksom. Ja. Det spelar inte mig så stor roll vad det är som rullar in, men det är klart det är ju roligt med variation, men ja. Vi har inte så jättemycket av en och samma modell här, så att det blir inte långtråkigt inte. Det blir inte långtråkigt. Men du, måste jag titta, här har vi då den som vi egentligen ska prata om, som du ska göra på. Men sen här står ju liksom en utav dem. Det känns som man bara staplar ord på varandra, men det här måste väl ändå vara en av de mest ikoniska supersportbilar som finns. Ja, det får man nog säga. Jag har faktiskt aldrig, jag tror det är andra gången jag ser den. Vi kan väl se här. Här har vi en Bertone Coupé, och sen var det en Julia eller? Ja, en Julia. Och vad händer med den? Det är inte riktigt bestämt än, men troligtvis så blir det ett färgbyte på den där, så då är det ju plocka bort allting som du ser som inte är vitt. Mm. Det är ett litet projekt. Och, men det är ganska lätt plockade bilar, så det är, de var inte så avancerade på den tiden. Nej. Och bortanför den, en 356, är det en av de som ska bli el eller? Ja, okay. Så där är väl en donator. Det nog blir en elkonverterad. Mm. Det blir spännande. Ja, men då jag tänker att jag släpper dig så att du får ta och kika på den här, och så kommer jag tillbaka. Så jag hoppas att du inte hittar någonting alldeles för överraskande. Det märker vi, men det tror jag inte. Det brukar inte vara så mycket på de här. Nej. Spännande. Speciellt om du har kört mycket mer, men det märks ju oftast om det är något galet. Mm. Nej, jag är glatt. Det blev nog 480 mil i en sväng i somras, och det var ingenting alls. Men vi får se. Du är specialisten. Jag kommer tillbaka när du har gosat lite mer än helt enkelt. Yes. Tack så mycket. Ja, då har vi gjort det första steget som ni alltid gör. Vad har hänt? Ja, kolla igenom bilen och gjort en liten att göra lista som vi brukar säga inför sommaren, så att den ska göra det den ska. Ja, ska vi rulla in den så får du berätta. Tycker jag. Mm. Alltså jag vet, det är ju så här, man är ju kär i sina egna barn, men alltså varje gång jag ser den här bilen så tänker jag, fan vad snygg den är. Den är cool. Det här är ju något vi behöver ta tag i. Ja, ratten sitter löst. Ja. Är det någon som kör som rycker i den kanske? Det är tydligen. Våldsam förare. Klassiskt. Är det något som brukar vara på? Det har jag faktiskt inte sett förut, så jag vet inte riktigt vad problemet är än. Mm. Men så, då får vi rycka bort och titta. Ja, då har vi en av punkterna på listan alltså. Lösratt. Ja. Ja. Ja, givetvis ska den ju servas också, så det blir lite nya stift och lite olja och lite annat gott och fix. Och jösses Amalia. Och vad är då det för någonting? Så där tror jag att jag låter tidiga morgnar innan jag har fått kaffet. Du kan känna så. Ja. Nej, det där är lite frostefläkten. Mm. Så den får vi också plocka isär och se vad man behöver hitta på. Okej, då har vi en lös ratt, en jävligt grinig defrostefläkt. Ja. Och sen så ska det servas. Hade du något mer på listan där? Ja, vi har lite bromsar och lite bromsskivor och lite drivaxel, dammasker och... spolning som inte ville vara med. Ja, men det är en liten lista ändå. Det blir en liten lista. Ja. Om du tar hand om våran lilla pärla så tittar jag på helt enkelt. Du är så välkommen. Nej, här har vi ju lite, va. De här är ju trasiga, va. Just det. Så den är trasig och den inre på den, så att då byter vi allihopa. Och där vill man ju inte ha in grus och skräp. Nej, det är jättedåligt. Ja. Vi tar ju så här och gör rent ordentligt. Mm. Sen var det nya klossar bak, va? Och sen så har vi nya skivorna här, är ju rätt, de gamla skivorna här har ju rätt ful kant på insidan. Mm. De tar vi och svarvar av helt enkelt. Vi ska mäta dem först bara så att de inte är för tunna.
såg ganska fin ut. Porsche originalfilter. Ja. Det vill man alltid ha. Mest bara för att det är rött och snyggt. Men det är inte att förakta när vi pratar om estetik och bilar. Liksom. Nej. Just på oljefilter på de här som är så synligt, då är det extremt viktigt tycker jag. Mm. Ja, men sådär. Det blev ju några timmars arbete på den där. Ja, men nu är den good to go resten av sommaren. Hoppas vi. Ja, och jag har ju körkortet tillbaks också. Så att det blir också bara kul. Tack så jättemycket. Så ses vi. Ja, visst är det Cars & Coffee här snart? Jajamän, 13 maj så är det stort Cars & Coffee med mycket roliga bilar och mycket roligt folk. Men du, då kanske det är så att jag tror minsann att det får bli Porsche som får åka på Cars & Coffee på Motikon den 13 maj. Tack så jättemycket. Tack själv.